Ja, hej och välkomna till Studieförbundet Vuxenskolan Västmanland. Och denna vecka som har temat en vecka fri från våld och fylld med kärlek. Vuxenskolan kommer att bidra med 3 stycken intervjuer som jag håller. Och den första är precis startad. Och jag hälsar varmt välkommen min yngre bror, Tevo. Välkommen. Tack för det. Tack. Sitter du skönt? Ja då, jag tycker jag sitter rätt bra här i solskenet och allting. Ja, vad fint. Mm. Ja, veckans tema är ju då en vecka fri från våld, fylld av kärlek. Och jag har en fråga som jag tänkte börja med som bara kort och gott är. Hur är det för dig att vara man? Mm. Hur är det att vara man här på denna jord? Ja, det är en sån där sak som jag inte går omkring och funderar på dagligen. Det ska jag väl ärligt talat säga. Och jag har dessutom ingenting att jämföra med. Empiriskt så att säga. Men för min del så har jag väl under resans gång så har jag förstått att vara man har fler fördelar än nackdelar, tyvärr. Alltså man har mycket mer förtur. Både när det gäller om man ska ta lön och sånt där och hur jag blir bemött. Jag får en känsla av att jag blir bättre bemött av mina perifera, alltså de som jag inte känner utan bekanta och ytliga kontakter. Att vara man för mig är, jag försöker att vara, jag vet inte om det är speciellt manligt, men jag försöker att vara tydlig, jag försöker att vara den som är stadig när det blåser. Jag tror att jag har adopterat väldigt mycket en ganska gammaldags syn på manlighet. Och det är väl den som jag lite grann försöker att leva upp till. Även om jag nu på senare år har märkt det mer och mer. Och det är en större fråga det här med ett slags paradigmskifte som jag tycker börjar komma mer och mer. Så att å ena sidan så tycker jag det är en förvirrande tid att leva i som man. Eftersom det finns så många olika slags sätt att vara man på. Det var lättare förr i tiden när det var lite tydligare roller kan man säga. Så att när jag vill göra det enkelt för mig, då blir jag tydlig. Då blir jag gammaldags man. Då blir jag den stadige så att säga. Okay. Vilket förpliktigar. Så det jag hörde säga att du blir en gammeldags man, du blir tydligare och rakare. Så vad är det för kvalitet du tror att du går miste om? Lyhördhet tror jag framför allt. Att de kvaliteter som har möjlighet går, eller som jag vet att jag går miste om. Det här är alltså saker som jag tar till när jag blir väldigt otrygg i mig själv. Då går jag tillbaka till en klassisk gammal manlig roll. För att någonstans så får jag för mig att jag kan backa in i min egen borg och använda en klassisk gammal manlig bild som ett försvar mot yttre angripare. Så att det jag tappar väldigt mycket, det är just det här att kunna vara ute hos andra människor, att vara lyhörd, att ha empati. Ja, det är väldigt mycket det. Den här subtila kommunikationen mellan personer försvinner lite grann. Jag skulle nästan se det som en slags distansering. Att, ja,
Det handlar om att jag distanserar mig på något sätt. När jag blir otrygg. Och då söker jag mig till en klassisk, inom citationstecken, trygg manlig bild. Mm. Så att, är det som att du distanserar dig från dig själv? Är det så jag kan tolka det du säger? Ja, alltså jag tror till och med åt båda håll. Så att säga. Jag distanserar mig från omgivningen för att slippa det som hotar mig. Men sen är det också en, precis som jag säger, det är en roll som jag intar. På det sättet så distanserar jag mig från mig själv. Jag går ifrån mig själv och intar en roll istället. Mm. Mm. För någonstans så finns det, sen barnsben har jag fått lära mig att en man ska bete sig på ett speciellt sätt eller vara på ett speciellt sätt. Och då vill man gärna gå tillbaka till det som är bekant och tryggt sen barnsben. Även om det är fel. Och det är det som jag känner att det där ligger min kamp. Och det är det som gör mig förvirrad. Inte i vardagen, men emellanåt så förvirrar den mig. Just det här att strävan tillbaka till en gammal avlagd mans förebild eller mans bild. Kontra det jag känner att jag har lärt mig under resans gång. Alltså i mitt liv har jag lärt mig att det finns andra framgångsvägar. Framförallt för mig själv, för att jag ska må bra i mig själv. Men även för att jag ska må bra, eller för att de som jag interagerar med ska må bra. Mm. Men när märkte du att du kunde ta en distansering, alltså ta lite längre avstånd till den här mannen som du ibland faller tillbaka till, eller tidigare har fallit tillbaka till, eller varit? Är det något speciellt som har hänt, eller? Ja, alltså jag har ju som så många andra män har jag prövat relationer och försökt få relationer att funka. Jag tror nog att den som senast, jag skilde mig 2014, separerade jag, alltså för 6 år sedan. Någonstans där så var det början på en process som gjorde att jag var tvungen att gå den vägen. Helt enkelt för att överleva själv. Och någonstans där så kände jag att det dög inte. Alltså, är det Einstein som har sagt det? Att den som prövar samma sak flera gånger efter varandra och förväntar sig olika resultat är en idiot. Ja. Typ något sånt där. Väldigt fritt parafraserat. Men jag kände att jag behövde göra på ett annat sätt. Jag behövde vara på ett annat sätt. Jag behövde hitta vad det var som gjorde att jag inte fungerade riktigt och varför jag sökte mig tillbaka till en mansbild som inte funkade. Den kunde vara högljudd, den kunde vara på ett sätt aggressiv också, även om jag inte har varit fysiskt. Det har aldrig funnits en fysisk aggressivitet hos mig, så har det funnits en mental aggressivitet tidigare. Så att ja, det är nöden som man prövar andra vägar för att försöka hitta andra vägar ut. Ja, och vad var det du hittade då? Vad var det du hittade istället för den här gammeldags mannen? Ja, till att börja med så gick jag gick hos terapeut i ett år drygt. Där jag fick prata väldigt mycket om just den situation jag befann mig i. Och så gick vi bakåt i tiden och kollade hur kommer det sig att jag har hamnat där jag har hamnat. Så att om man ska vara väldigt personlig här ett tag så handlade det väldigt mycket om att jag hade en uppväxt inom en frikyrklig organisation, och det gjorde att mansbilden och gudsbilden för mig var ungefär samma sak. Så att revoltera gentemot mansbilden, gentemot min far eller gentemot Gud, det var ungefär lika illa. Sen blev jag äldre, jag kunde fatta mina egna beslut och jag kunde förstå att det här var, för det första så var det inte en religion som tilltalade mig längre. Och dessutom så kände jag att det fanns en skev bild. Framförallt, alltså den är väldigt patriarkalisk, så det fanns en skev patriarkalisk organisation i det hela som inte tilltalade mig. Men den följde med mig så länge. Jag hade ju precis i mina känsligaste år blivit kommit med i det här. Så att med åren som gick och jag försökte att lära mig
Jag har försökt att mer och mer lära mig av mina misstag istället för att gräma mig över mina misstag. Och försöka se vad finns det för lärdomar att dra. Mm. Och det har jag haft två positiva effekter. Framförallt två positiva effekter. Det ena det är ju att jag mår ju mycket bättre själv. Och i och med att jag mår mycket bättre själv, då har jag en möjlighet att kunna få min omgivning att må bättre också. Så hur hanterar du en situation annorlunda nu jämfört med den här mannen som du inte längre vill vara? Liksom rent konkret, vad är det för skillnad du uppmärksammar hos dig själv? Det jag uppmärksammar mest hos mig själv, det är just det här att jag snabbare, tyvärr, jag menar, alla är vi mänskliga, tyvärr så felar jag ibland också och det kommer lite för sent. Alltså jag hinner bygga upp en aggression eller aggressivitet. Aggressivitet är kanske bättre ord än aggression, eftersom aggression i sig kan vara bra. Men jag blir mer uppmärksam på att det jag är arg på är inte en person, utan det jag är arg på, det är en situation eller det är någonting som inte har någon bärighet i nuet. Så att jag blir mer uppmärksam på att jag kan bli arg, men jag behöver inte agera ut efter min ilska, utan jag kan försöka förstå varifrån den kommer. Och det innebär då att jag kan hålla igen den utåtagerande ilskan på ett helt annat sätt. Sen har jag fortfarande, jag kan fortfarande ha det problemet att när jag har varit arg eller frustrerad så kan jag bära med mig det ett tag. Och det bär jag inte med mig lika ofta längre, för att man kan säga att jag har fått en större förståelse att det är ganska viktigt att kunna förlåta sig själv också. Mm. Inte bara förlåta andra för deras tillkortakommanden, utan även förlåta mig själv då, för mina egna tillkortakommanden. Mm. Det låter fint. Och om vi skulle titta lite mer utåt i hur det ser ut i världen och i samhället då. Men det här är temat för den här veckan, är en vecka fri från våld. Mm. Och ja, varför behöver vi en sån vecka? Jo, det är alldeles för mycket våld i samhället. Så hur ser du på samhällets krav, förväntningar eller normer på att vara man? Oj. Har du känt av det själv? Det här är en otroligt stor fråga. Och jag menar, det jag spontant kommer att tänka på när du ställer frågan, det är just det här, det jag har känt av själv. Det är skuld. Alltså någon form av kollektiv skuld. För det går inte att komma ifrån att de allra flesta våldsverkarna här i världen som finns är av manligt kön. Så att det är tyvärr en sån här medaljens baksida i det hela, just det här att vara man. Det är att det finns en kollektiv skuld som vi har att hantera. Så jag, ibland så skäms jag för att, inte för att jag själv är man, men jag skäms över det manliga släktet. Vilket egentligen var för det första inte nytta någonting till. Men den ger ju åtminstone mig en form av, ska vi säga, en kalibrering av min inre kompass. Mm. Man behöver inte alltid uppleva det andra upplever för att inse att så där vill inte jag göra, så där vill inte jag agera eller så vill inte jag bli. Jag tycker att det har blivit, jag nämnde tidigare det här med paradigmskifte, tror jag, just det här med att jag tror att vi någonstans, det finns en motrörelse till, jag menar, om man tar allt vad terrorism innefattar, vad det innebär när diktaturer uppstår, och ofta är det ju män som är diktatorer. En ganska enkelspårig syn på tillvaron, det är väldigt ofta män som när den, och sen finns det ju givetvis otroligt många kvinnor som också när den. Men det finns en motrörelse också i det här paradigmen som jag någonstans innerst inne
vill tro på att vi är på väg någonstans där den manliga, den klassiska manliga bilden försvinner mer och mer och vi blir mer empatiska och lyssnande. Det är väl enda gången som jag överhuvudtaget har funderat på liksom fasen man skulle ha varit kvinna istället. För att man, någonstans så har jag haft den här klassiska bilden av att kvinnan är mer empatisk och kärleksfull och omvårdande. Men det är ju ytterligare bara en, vad ska man säga, gammal bild, gammaldags bild. Det här med empati och kärlek, det är inte bara för män och inte bara för kvinnor, utan det är ju någonting som är universellt, helt enkelt. Mm. Men vad tror du hur kommer det sig att männen är så våldsamma? Att det är sån sned fördelning mellan kön? Någonstans så måste ju arv och miljö vara en ganska viktig katalysator för det här. Fortfarande tror jag att det är så att även om vi går in i en, vi är ganska moderna människor generellt sett, framförallt i, alltså rent teknologiskt och industriellt så är vi ganska moderna människor, men vi är fortfarande ganska primala i våra tankesätt, så att säga. Det spelar ingen roll att vi har platt tv och kan åka till månen. Det är fortfarande ganska mycket reptilhjärnan som styr vårt handlande. Så jag kan tro att, alltså alldeles bortsett ifrån det rent genetiska, att jag tror att män har de fysiska förutsättningarna för att bli aggressivare, för att någonstans långt bakåt i tiden så var det männen som var jägarna. Det var männen som skulle se till att stammen eller familjen fick sin mat för dagen. Så att någonstans så tror jag att det är, vi styrs lite för mycket av primitiva funktioner fortfarande. Sen varför vi styrs av dem fortfarande, det vet jag inte. Men där tror jag att arv och miljö har på något sätt konserverat den här. Jag tänker, du nämnde det här med skuld. Mm. Du kan känna lite skuld för det. Det är inte för att du är man, utan det är män, en del saker som män åstadkommer. Mm. Och jag tänker så här att skammen också är en stor del, en stor orsak i allt det här. Och jag har funderat, kan det vara så att män är så skamfyllda så att de vågar inte stå kvar i sårbarhet, utan den här aggressionen är ju istället för att hantera det på ett sårbart sätt. Alltså med empati och till och med säga förlåt, det här gjorde jag fel. Jag skulle vilja göra det på ett annat sätt. Hur tänker du om det? Ja, men det kan jag definitivt tro att det finns en stor del i det. Jag tror inte att jag tickar så mycket annorlunda än många andra män. En av anledningarna till att när jag tappar ansiktet, alltså eller rättare sagt, när jag känner att jag har tappat ansiktet, jag har tappat en maktposition eller jag har tappat min trygghet eller jag har tappat någonting som berör mig så mycket och som, alltså mitt egen värde har fått sig en törn, då blir jag utåtriktad och irriterad och arg och det i sig, att jag tappar det beror ju, det är ju någonstans, det är skamligt att tappa sitt eget värde, det är skamligt att tappa sin position, allt ifrån förlora äktenskapet, förlora jobbet, ja. Mm. Det finns en, jag tror nog det stämmer ganska väl det du säger, att det skam är en ganska drivande känsla. Mm. Men den är underliggande väldigt ofta. Man märker inte av den på samma sätt. Precis, jag tror inte att det är just därför det blir så
konstigt resultat. Konsekvenserna blir så makabra. Alltså man döljer skammen med att kalla det för hedersbrott eller hedersmord eller vad det nu är för någonting. För det låter liksom, mannen har minsann rätt att ställa allt i ordning. Heden har blivit påverkad, skamfilad. Istället för att erkänna att jag skämdes, jag orkar inte med skammen. Därför gjorde jag det här. Lite så. Ja, intressant. Och det här är ju som sagt ett väldigt stort ämne. Men jag tänkte vi skulle testa en annan fråga. Avslutningsvis, prata lite om kärlek. Vad innebär kärlek för dig? Kort och gott. Också en sån där ganska stor. Börja utifrån dig själv. Ja, lyckligtvis så är det för mig en större fråga. Just det här med kärlek. Men kärlek är för mig, det är både intimitet och relation. Alltså det som man först ser framför sig när man tänker om kärlek. Men kärlek är ju för mig också att vilja en människa så väl att jag inte försummar mina egna behov, men att mina behov emellanåt är av underordnad betydelse, just för att jag vill gärna att den personen jag älskar ska få sina behov tillfredsställda. Och det kan vara allt ifrån både egen tid eller samtid. Det kan vara det kan vara så otroligt mycket. När jag var liten så hade jag en ganska romantiserad bild av kärlek, och jag tror att den finns fortfarande i mig. Det just den här, den obotliga romantiken finns fortfarande i mig. Och den går ju ihop lite grann med den här, det jag nämnde först om den här klassiska manliga bilden, att jag ska vara den trygge och den starke. Men jag har insett att kärlek är för mig ännu mer att kunna visa, att kunna vara den otrygge i en relation. Att kunna vara den svage i relationen. Att våga visa, jag tror du pratar om sårbarhet. Det är ett ganska bra begrepp tycker jag. För just sårbarheten, det innebär ju att både att jag har redan ett sår, men jag är också öppen för att våga bli sårad. Alltså jag exponerar hela mitt jag, hela mitt inre. Det är liksom den djupare formen av kärlek tycker jag. Och det låter som att du har, ska man säga, kärlek är inte bara en känsla utan det är någonting som du manifesterar, visar i olika handlingar eller? Ja men precis. Dessutom det har jag också med åren märkt att det är ganska mycket en färskvara. Alltså den behöver motioneras. Man behöver använda den. Ju mer man använder sig av den, det är den här gamla floskeln om att ju mer du sprider kärleken, desto mer får du tillbaka av den också. Men det ordspråket har vi någonstans sitt ursprung, och det är väl helt enkelt att man med åldern inser, det låter som jag är så väldigt gammal och klok, men min visdom har ju kommit på senare år. Den hade jag vetat det här för 40 år sedan, då hade jag kanske varit på ett helt annat ställe än jag idag. Det vet ju inte jag. Men mycket riktigt, det är någonting, man måste manifestera kärleken också. För att en kärlek som bara är inborgad eller inkapslad i mig själv, det blir ju en slags egen kärlek som kan vara mysig för mig, men den är inte så utvecklande för min omgivning. Ja, det låter väldigt vackert det du säger tycker jag. Och det här med att ge kärlek, innebär det någonting för dig? Alltså vad fyller det för behov? Kan du lära dig behov i sig? Att det är att ge kärlek. Eller tänker du något annat om det? Det finns en inneboende egen värde tycker jag just i kärlek. Men sen är det ju också så att i det här så finns ju givetvis
återigen reptilhjärnan hos en då. Alltså jag behöver ha en samhörighet, jag behöver ha en bekräftelse, jag behöver kunna spegla mig hos en annan person för att, alltså jag blir mera jag när jag kan spegla mitt väsen eller mitt vardande i andra personer. Skulle jag leva helt och hållet själv i min egen värld, då alltså någonstans, och det är det här egenvärdet, alltså kapsla in mig någonstans och sätt mig på en tom planet, så dör min kärlek ut till slut. Mm. Det tror jag den gör. Alltså, ja, man kan inte bara vårda den inom sig själv, utan jag tror det finns någonting stort och primitivt även här. Att kärleken, den är från början ganska basal. Det handlar om att få de rätta mineralbalanserna i huvudet för att man ska må bra. I familjen, i relationen, i stammen. Så att det är väl kanske det här djupt underliggande egenvärdet som jag tror. Men framförallt just det här att få en bekräftelse. Jag är inte beroende av bekräftelsen, men den bekräftelsen får mig att må mycket, mycket bättre. Mm. Och jag tänker så här när du resonerar att i grunden handlar allting om kontakt. Kontakt med någon annan. Och sen blir det bekräftelse, man blir sedd, man blir hörd. Och oavsett vad det är för något, så handlar det i grunden om en kontakt. Om jag sitter där själv på planeten så har jag inte kontakt mer än med mig själv. Men det blir liksom ingen upplevelse så. Nej, just det. Med allt runt omkring. Okej. Det var en rolig halvtimme det här, Tebo. Ja, det är alltid intressant att prata om just det här. Mm. Tycker jag. Otroligt intressant. Mm. Så att det dags att runda av faktiskt. Så att jag det där, tackar dig. Tiden går fort. Jag tackar dig stort för att du ville vara med. Ja, tack snälla för att dela. Jag blev erbjuden. Det var intressant. Japp. Och så vill jag även tacka tittarna som har tittat och lyssnat. Och önskar er varmt välkomna tillbaka på onsdag är nästa intervju som Vuxenskolan, Studieförbundet Vuxenskolan håller då. Och hoppas det blir Erik Idegran, 31 år, som står på tur då. Tack så mycket.